med blommorna. Men hon ville ha kommando. Ja, Katarina, varsågod, nu kan du komma. Kommer blombudet här då? Visa kameran. Nu ska visa fri. Jaha, då ska vara med. Här kommer blombudet. Och det var Barbro som skulle få dem, men det får någon annan. Nu får någon annan hålla i dem då. Ingen. Ja. Så, varsågod. Tack så mycket. Nu har vi blommor. Vad bra att det här funkar att göra digitalt också. Ja. Annars hade jag gärna räckt över dem personligen. Ja, det förstår jag. Ja. Men, nu ska vi se, jag vill ju säga några ord till er också. Jaha. Så hör ni mig bra? Ja. Ja. Härligt. Ottarpriset är alltså ett pris som vi på Arbetarnas redaktion instiftade för 4 år sedan, när det var 45 år sedan som Elise Ottesen Jensen dog. Mm. Hon var en kvinnorättskämpe som stod på barrikaderna för kvinnors reproduktiva rättigheter och hälsa. Hon jobbade mycket med sexualupplysning och hon jobbade också på Arbetarnas redaktion i många år, och det var där hon började använda sig av signaturen Ottar. Mm. Och hon har haft jättestor betydelse när det gäller att visa hur klassamhället hänger samman med sexualpolitisk kamp och kvinnokamp. Och vi instiftade priset för, som en reaktion på att konservativa krafter runt om i världen försöker rulla tillbaka de landvinningar som har gjorts för kvinnors rättigheter när det gäller grundläggande jämlikhet och rätten att bestämma över sin egen kropp och röra sig fritt i samhället och ta del av samhällets resurser. Och det är ju inte bara auktoritära krafter på frammarsch som slår mot kvinnors hälsa och rättigheter. Även välfärdens nedmontering slår mot kvinnors kroppar och hälsa. Och i år valde vi att titta lite extra på det. Och där fanns ni. Med er över 4 år långa kamp. Där många... Väldigt många har varit engagerade och delaktiga. Det är första gången vi delar ut priset till en grupp och inte till en individ. Och det är extra roligt att ni är en så otroligt stor grupp med så himla många som har deltagit. Ja, vi är snart uppe i 3500 personer. Det är helt fantastiskt. Och det var många nominerade, men redaktionens beslut var helt enhälligt. Vi tycker att ni är självklara mottagare av det här priset. Det tackar vi för. Mm. Ja. Och vår motivering har ni säkert redan läst. Du kan ta ni den tilldelas då det här priset, B-böckerpanten i Sollefteå, för er outtröttliga kamp för kvinnors rätt att föda tryggt och nära, även på landsbygden. Rätten till en trygg förlossning är en feministisk fråga som är tätt sammankopplad med frågan om en jämlik välfärd över hela landet. Mm. Något som ni i mer än 4 år har satt ljuset på. Ja. Och ja, det var det. Det känns otroligt fint att få lämna det här priset till er. Mm. Ni är självklara mottagare. Och vi är jätteglada för att vi fick det här priset. Ja. Jag hoppas att det kan ge lite extra uppmärksamhet och medvind. Det hoppas vi också. Det är en lämplig dag idag. Ja, det är en lämplig dag idag, den 8 mars. Eller hur? Ja. Jätteroligt att vi kunde ordna det här just idag. Mm. Härligt. Har ni någon där som tar lite bilder på er nu där utanför? Som ni skulle... en som filmar till och med. Ja, men perfekt. Perfekt. Mm. Och hur många är ni på plats? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9 stycken. Ja, 9 och 10 med mig då. Härligt. 10 personer. Jättebra. Mm. Jag valde tulpaner där i buketten, för då kan man dela upp det lite mellan sig och ta med hem. Mm. Jättebra. Mm. Ja. Ska vi tacka på något sätt? Ja, vi måste väl i alla fall få tacka dig på något sätt. Jag vet inte riktigt hur vi ska göra, om vi bara unison tackar dig och tycker att det är fantastiskt att vi har fått det här. Ja. Vi gör det. Ja. Är du beredd då? Då tackar vi så jättemycket för den här uppmärksamheten och för det här fina priset som vi har fått.
Och vi ska förvalta det väl, det lovar vi. Då säger vi någonting tillsammans då, under sol. Tack! Tack så mycket! Härligt! Ja. Ja. Och sen visst hade du fått adressen, så det var någonting du skulle skicka något. Precis, det kommer komma ett diplom i en liten ram som jag hoppas ni har någonstans att sätta upp. Ja. Eller så får det väl vandra mellan er eller något. Ja, just nu är det väl lite svårt, men den dagen vi kommer tillbaka till sjukhuset så får jag ge, då sitter det där. Då får ni spika upp det på väggen där. Ja, precis. Det blir jättebra. Precis, och så skickar vi med några ex av senaste numret av tidningen också, där vi skriver lite om er. Okej. Okay. Ja, tack så mycket för det. Vad fint att se er och få lite ansikten. Ja.